Hej och välkomna till en ny video och så ska vi köra lite Fidget spinner. Det ser mycket som att den är jättedålig för att det snurrar jättesnabbt. Inte. Okej, den här är jättebra. Bra kvalitet. Ja. Och först ska vi visa upp alla. Okej, det här är en helt vanlig original. Ganska snygg form. Inte så jättebra och den snurrar så här. Det här är typ en original Rainbow. Det här är typ en original Rainbow fast den är lite konstig form fast så här snurrar den och den är inte så jättebra. Okej. Då är denna fidget spinner snurrar väldigt bra, jättecool, Rainbow. Ja, och den har väldigt snygga kullagerskydd. Okej. Det här är typ en original som är typ... Det där är ingen original. Nej, jag skojar. Det här är en fidget spinner. Den är väldigt lätt. Så den är inte metall. Jo, den är metall. Och då, den kan ändå snurra väldigt bra. När man bara snurrar på ett finger. Den kostar inte typ bara 99 kronor. Den kostar bara det. Nej, 100. Nej, 99. Okej, 99 fast den är väldigt bra. Så åk till Gottsunda och köp den här. Ja. Och det här är en väldigt snygg fidget spinner som jag inte har visat helt. Den är silvrig. Köp en på Gränby Centrum. På BR. Ja, och då ska vi köra lite kamp. Okej. Ska vi köra då, tycker ni det? Hörni, då kör vi. Ja, och då kör vi igång. 3, 2, 1. Det är som är hit. Okej, det är de här två som kör Silver versus en båtratt. Jag tror silvriga vinner. Ja, båtratt. Båtratten har inte så bra silver längre. Nej. Fast den silvriga håller också på att tappa fart. Men jag tror att den silvriga vinner för den röda tappar fart skitenkelt. Fast den är väldigt bra. Den kan snurra i 3 minuter. Den här kan snurra i något som är max 10, nej men 5. Eller hur? 5,5 minut kan den då snurra. Okej, och då den här kommenterar jag verkligen att köpa. Om ni vill ha en. Kommentera gärna. Kommentera om ni vill ha den där. Den är väldigt enkel. Men den är jättebra. Fast den är inte så här dålig. Jag köper alla den här på BR på Gottsunda. Nej. Eller den här Teknikmagasinet. Köp den här, åk till BR och köp den här. Den är svinbra med den. Okej, då är det... Och den där, hejdå med den. Då är det den här versus den här. Okej, då kör vi. 3, 2, 1, och gå! Nej, jag tror faktiskt Ja, den ovanliga vinner. Sen är bara den här. Den vet vi när den är sämst. Om du undrar vilka det som spinner tävlar är Rainbow versus Rainbow. Nej, den här vinner. Inte den där, det är inte så jättebra. Bara snurra med. Vi kommenterar att den där ska... Köp den där om ni vill ha någon. Ja. Det finns jättemånga coola här i Uppsala. I Gottsunda finns det väldigt många coola. Jo, det var den här som vann. Ja, så... Den här så ska tycker jag vi ska sluta den här videon. Okej, men kommentera gärna en tumme upp. Prenumerera
om ni vill ha någon av de här filmerna. om någon av de här filmerna, kommentera om ni har den eller den.